Farsan! Ja? Kan du köpa Nintendo Switch? Ett Nintendo Switch? Nej, det är alldeles för dyrt. Men däremot, om du inte äter godis på en hel månad, då åker vi och köper det. Varför du inte heller äta godis, Farsan? Nej, jag ska inte heller äta godis då. Men om du äter godis, Farsan? Ja. Då ska du köpa ett Nintendo till mig. Ja, deal. Nu ska jag rulla, Farsan. En chokladbit. Det här blir bra. Farsan! Ja? Smaka på denna en gång. Nej, vad är det? Choklad. Ja, tack. Ajajaj, Farsan. Vadå? Du åkte godis, Farsan. Ja, men du gav mig ju, du lurar mig. Det var ett test. Jag kan köpa ett Nintendo till mig nu, Farsan. Ja, men... Ingen med, det gillar en bil. Ja.